YouTube. Välkommen tillbaka till nu vid min kanal. Fortnite har kommit ut med vilka nya städer från chapter 1 som kommer tillbaka nu nästa säsong. Kolla färdigt på videon när vi pratar om det och allt annat nytt som förmodligen kommer. Gilla videon, prenumerera på den klockan. Kevster under Sport Creator, så kör vi rakt in i videon nu. All right, så att de har hintat nu om nya säsongen och vilka städer det är som kommer tillbaka. Så vi ska landa och så ska ni få se. Vilka städer som borde komma nu. Så ni får hjälpa mig och skriva nu vad det är för städer de har hintat. Så vi ska landa och fixa vapen först. Och sen så ska vi se vad det är för städer de har hintat. Och så får ni hjälpa mig att skriva namnen på alla städer som borde komma tillbaka nu nästa säsong när chapter 1 kommer. Vi ska se om jag dör direkt nu, om jag får en okej landning. Här landar nog många nu för det är mycket nytt här. En kommer med SMG. Han är död. Kom igen. Nu ska vi se snart. De har lagt ut grejer som ska hinta vad det är som kommer tillbaka. Vi ska se om jag hittar lite vapen först bara. Där hoppar någon iväg. All right, kolla här nu då. Så det här är alltså Frenzy Field. Och här framme så ser vi Durburger. Är det Tomato Town eller som har början? Är det Tomato Town eller? Och sen har vi här, kolla här. Vilken stad är detta? Vilken stad är det här? Och här är Tomato Town. Vad fan är det här då? Trucken och Oasis. Här står den här nya nu, 2018. Så vi har hamburgare. Vi har Dusty Diner. Oh, jag blev shittad. Kommentera så kör vi till. Hintar de nya säsongen. Eller hur, monster? All right, vi ska döda alla först. Ey, fan vad cool glider. Vad var det för jävla fet glider? Vänta, vi ska, där vi den kef shotgun med. Jag såg han ju. Kommer han visa sig eller? Wow. Kom igen. All right, det var någon annan som sköt med. Där en. Vad händer? Det kommer någon jävla random och skjuter mig bakifrån. Så vi ska döda han bara. Alltså kolla, det var någon jävel som sköt mig bakifrån. Så, död. Men fan vad snubben som kom bakom mig. Jag sköt och slutade pusha alltså. Känner du mig still i spelet så nu blir äldre? Nej, nej. Jag kan inte spela lika länge dock. Så, nu har vi dödat två. Det var någon till jävel som sköt oss.
Där ser han. Han kommer inte visa sig. All right, vi ska vänta till han pushar och sen ska vi kolla. Så att, vad har vi då YouTube streamen? Vi har Dusty Divot eller Dusty, vad fan heter det andra? Dusty Divot, Dusty Diner. Vi har Paradise Palms. Vi har Greasy Grove och Tomato Temple, alltså de fyra asfeta städerna från säsong 1 eller chapter 1 alltså. Riktigt fett om de kommer, för det är fan sköna städer då. Vad tror ni? Tror ni de kommer eller tror ni de bara håller på och teasar och jävlas? Vi ska se om han kommer där. Så Tomato Temple, Dusty Depot, Greasy Grove och Paradise Palms. Det låter valten då om det kommer alltså. De hintar ju med det nu när tidsmaskinen kommit med. Så fyra nya, eller fyra gamla städer. Jag tror de kommer, alltså. De kommer nog alltså morfa med den här säsongens karta. Så att om vi kollar på kartan nu då. Här nere blir det ju Paradise Palms. Och här nere finns det ju inte ett skit som någon landar på. Greasy Grove tar över Shattered Slabs. Tomato Temple låg väl typ här någonstans eller? Här typ. Slappy Shores kanske försvinner. Och sen Greasy Grove var här. Dusty Divot tar väl över här någonstans. Eller hur? Eller vad tror ni? Lonely Lodge för Slappy. Slappy, ja, men Slappy tror jag inte kommer tillbaka. Vad tror ni som tittar alltså? Event? Jag vet inte. De här städerna är jävligt sköna i alla fall. Så att YouTube och streamen, förmodligen är det ju de fyra som kommer tillbaka på Season 5-kartan. Vad tror ni? Blir det balt eller? Ni som inte spelade Chapter 1 kommer ju tycka det är kul. Jag ska hitta lite mats. Ska se om de har lagt till något mer nytt coolt. All right, vi ska pusha. Det är 20 pers, så vi ska se om de... ni som har spelat den här nya updaten, har det kommit fler nya grejer än den där med tidsmaskinen, eller? Det är bra, men Wilson är lite trött. Bara jag har haft huvudvärk de senaste dagarna. Fearmaster. Landar han på taket eller? Jep. Bäst i världen. Vad är det för aim folk har? The fuck? All right, så i och med att Chapter 1-kartan kommer komma tillbaka delvis, så ska vi testa på att se och kolla in de här nya städerna som förmodligen kommer tillbaka som finns på just denna. Så vi har Greasy här i alla fall. Vi har Tomato Town där borta. Vi har inte Dusty Divot, men vi ska se om vi kan få några sköna plays och få lite nostalgi nu innan säsongen kommer. Här, stora frågan är nu, med den nya säsongen sen, kommer det vara gammal loot med, alltså gamla vapen? Det undrar jag, kommer det också gamla vapen? Finns det ens vapen här jag landar alltså? Det finns ju fan inga vapen här, vi får springa upp hit. Och så kan man inte springa i Chapter 1 här heller. Kommer man kunna springa på nya säsongens rummen? En asfeta träd var det förr också. Men ge mig lite mats. Ge mig lite bygg nu då. Golvet är buggat för att jag kör performance mode. Så var den där. Det finns ju fan inga vapen här. Det är för lite loot. Vad fan är det looten då? Det ska ju finnas loot i de här ställena eller? 30 pers kvar. Kan jag hitta någon loot? Det finns ju ingen loot! Hoppas det finns mer loot i Chapter 1 i alla fall. Men snälla. Fattar när man inte kunde sprinta i förr. Det finns inga vapen. Det finns ju inga vapen. Men snälla, det finns ju inga vapen någonstans. Just det, man måste öppna lådorna, ja. Ja, just det. Man måste öppna dem. Wow! 20 skott. Vad fan ska jag med 20 skott och den här till? Okej, sniper. Och pistol, vänta nu. Man måste öppna lådorna, ja. Jag har en sniper dock.
Den här tar för lång tid alltså. Finns det någon som gillar Chug-Jug-streamen på riktigt? Där är den. Nej. Nice. Purple Tower dead. Kom igen. Ove, god sniper jag satte på han. Frågan är om vi ska flanka dem. Att ta min loot nu? Nej. Så här spelade man förr. Kröp överallt. Man kan inte ens hoppklättra. Men snälla. Var fan sprang han? Där är han. Va? Hur fan såg han mig? Hur fan såg han mig? Men han snodde min kill med... Så ja! Let's go allihopa! Så Gracie Groove kommer tillbaka kanske, då blir det hide and seek. Åh, vanliga snipen, den måste... Tänk så kommer Bolt tillbaka, streamen. Jag kommer göra kaos om Bolt kommer tillbaka. Om Bolt kommer tillbaka, det är mitt favoritvapen ever, typ. Bolt is the shit, alltså. Kan ni kommentera ert favoritvapen från chapter 1? Från chapter 1, streamen. Ert favoritvapen från chapter 1, alltså. Det är fan, Bolt Sniper är fan det bästa, alltså. Vi har 2 kills nu, det är 11-12 pers kvar, alltså. Mappen är helt weird. Man springer för sakta, det hoppas jag inte de tar tillbaka. Så man inte kan sprinta. Pump, alltså, gamla AR. Gamla AR är fan sämst, alltså. Tycker ni det är bra, gamla AR, alltså? Skaren var fan sämst med, om man jämför med de nya ARens. De nya AR:en är helt sjuka. ARens, hur säger man? De nya AR-vapnena. Vi ska till... jag ser en lama. Ska vi ta den, eller? Kolla vad sakta man springer. Det går inte att göra skit, du vet. Ja, så var det ju. Man kan inte göra skit. Kolla, man kan inte sprinta. Tjena, Bennett. Man kan glida dock. Lama kommer voltas med. På vilket berg var lama nu igen? Var den där uppe, va? Ej, vad fan, såg jag ingen lama, streamen? Eller vänta lite nu. Var det inte lama jag såg? Ja, man måste... Ja, just det, man searchade lama förr, ja. Just det, ja. Man searchade dem förr, ja. Kommer ni ihåg det, eller? Det var ändå sjukt. Jag har massa match nu. Performance mode gillar inte denna kartan. Åh, jävla 300 meter i zonen. Jag måste springa. Men man ser ju inte ens vad det kommer. Flutade på spam invite, fish. Ja, supply drops kommer nog inte ens längre. Kom igen, fan vilken seg match. Någon live var tiltad eller? Vad är alla människor? Sluta då, changing fish. Jag läser kommentarer, ballar jag. Jag missar skottet. Det där borde fan ha träffat eller? Så ja, 110. Jävlar, det här är chapter 1 spel alltså. Det var så man gibbade... Ej, jag ser en scar! Det var så här man gibbade chapter 1, streamen.
fan, hur fan sköt han två stycken? Vi hoppar ner. Vi tar looten och så drar vi. Jag kommer nog dö nu. Och jag kan sitta här och kampa. Vad fan tog mina... Jag hade inga minisar. Alltså jag lovar er att jag och Bolt, vi är bästa vänner, okej? Okay? Vad fan är han? Där ser han. Åh, han snipar någon. Lorenzo var sjuk. Nej. Men alltså... Kan du... Nej! Åh, det var en millisekund! Såg ni den eller? Det var en millisekund! Han måste ju springa nu. Hundratio. Nej. Nej. Så sköt jag sönder den själv. Så att, ja, chapter one alltså. Vad tror ni kommer hända, Strymmen? Tror ni de städerna kommer komma tillbaka? Tror ni gamla vapen kommer komma tillbaka? Eller håller de bara på att tisa oss och dumma sig? Alltså? Wow. Jag sköt sönder väggen själv. Eller så hoppar jag.